Här är mantras chok. Här är mantras chok. Så jag skulle visa er idag vad är det maträtten heter? Den heter lamlek. Lamlek. Lek på menyn på chapai ragon juice. Okej, okay. Chapai ragon juice. Så so, vi ska ha lite senapolja. Först chefen börjar med det är senapsolja. Now he is doing lamb leg, and this is mustard oil. Just a little lock, fresh lock. Look. So it's chili coriander. Okay, here blandas chili coriander. Ingefära vitlök. Det är mustard seeds. Okay, det är samma som senapsfrön. Lite hemliga kryddorna. Och det är deras hemliga kryddor. Nu han håller på att lägga in lammlägg. Så. Det är redan kokat, det är nästan 3 timmar. Aha. Den. Den är förlagad och det tar cirka 3 timmar. Den kokade långsamt och det tog cirka 3 timmar. Vad är det sås du har blandat? Här finns såsen, det är vegetarian sås som blandade. Den ska ligga cirka 1,5 minuter eller kanske max 2 minuter. Sen jag lägger på lite koriander i. Lite. Okej, färska korianderblad. Lite den här. Och lök också. Rödlök. Nu den är färdig. Han kommer att servera. Jag visar igen. Den som kokade väldigt sakta. Cirka 3 timmar. Själva lammläggen. Här är maten är färdig. Och här är såsen som han har blandat. It's looking really delicious and dish is ready. Ready for serve. We can see how they serve. Okay. This ser ut så. Den är redan färdig nu och dekorerat för servera. Hoppas ni tyckte om den och jag kommer säkert kommentera också. Tack för dagen och hej då.